Ovesson spelar nära varandra och liksom har ett understöd och vinner tillbaka pucken. Där styr Ragnevall den rakt upp i egen kasse, tycker jag det ser ut som. Det känns som att han inte har koll på vad målburen är bakom honom. Det känns som att han släpper. Är inte det ett rutiningripande? Jag tänkte nästan säga av en målvakt. Ja. Klubban upp i nätet. Ja, fel nät. Skickar han upp den i... Ja, det ska han nog glömma så fort som möjligt. Det var jättemärkligt. Ja, som sagt, skott från högerkanten. Jag blev så tagen så jag hann inte... ...pucken inom laget. Ja, nu ska vi se. Nu är det Adam Persson som kommer. Bryter in framför. Kommer avslut och den sitter i mål. Det är Pontus Netteberg som sätter målet. Adam Persson bryter in från höger. Får lite bevakning och pucken studsar och svänger. Men han får iväg till Netteberg som distinkt sätter den vid... vad blir det? Högra stolpen för Pettersson sett. Anton Persson inne först på den. Det blir ingen icing. Han blir bra borttryckt av Tommy Samuelsson, men han är på igen. Anton Persson vinner tillbaka den pucken. Har belare med sig. Filip Ovesson in framför. Där sitter den uppe i krysset. Det är Dave Lindav som puttar in den och ska vi ge rätt mycket cred till Adam Persson för det målet. Absolut. Ja, det var riktigt bra. Jättebra. Kan du beskriva vad det är han gör? Ja, han kom. Får sticka. Jens Holmström nu. Bryter han in framför mål? Nej, lyckas inte med det. Alexander Karlsson, men nu ska vi se. Nu är det helt fritt. Och han lyckas lägga in den. Jens Holmström vid bortre stolpen. Är det Alexander Karlsson som tappar pucken så Jens Holmström kommer helt... Ja, han kan gå in helt sopren. Han har ingen som bevakar. Går runt Martin Pettersson och lägger in den efter en förflyttning vid bortre stolpen.